dag ska vi snacka om något som kallas för den demografiska övergången. Och där som i tidigare episoder här så har vi snackat om befolkningsutveckling och bland annat detta att jordens befolkning har ökat något vanvittigt de sista 100 åren eller något sånt. Och det gäller för i stort sett alla land på hela jorden. Och så har vi egentligen besvart ända frågan varför har detta skett? Varför har världens befolkning ökat så kraftigt på sista tiden? Och det finns då olika måter att förklara det här på, men en sån klassisk förklaringsmodell blir kallad för den demografiska övergången, och det är det vi ska se på idag. Och så det vi ska tegna och snacka om här idag visar en förklaring till varför befolkningen ökar i ett land. Och då har jag tegnat upp här en två axlar. X-axeln visar tid, det är den som ligger här nedan. Den visar tid. Och den uppover här visar antal. Och här kommer jag till att tegna in två kurvor. Jag har en röd kurva som visar födselsraten, antal födda i ett land per 1000 inbyggare per år. Och så har vi en blå kurva som kallar för som visar dödsraten, det vill säga antal som dör per 1000 inbyggare i ett land per år. Och år visas då här nere, tid. Och då har jag då, hvis vi börjar med att tegna in den röda axeln här, så har vi först en periode där födelsesraten är hög i ett land. Hvis vi snackar om Norge så kan vi se att det här är sån fram till 1750-1800 eller något sånt. Så har vi en födelsesrate som är hög. Vi kan sätta på något tal här ute till vänster. Sätta på 10, 20 och 30. Och födelsesraten i Norge låg då kanske på 30. Inte 30 barn per kvinna, men 30 födda per 1000 inbyggare per år. Samtidigt så hade vi en dödsrate i landet som också var hög. Och den var faktiskt omtrent på samma nivå som födelsesraten. Och om du husker vad vi snackade om naturlig tillväxt, så vet du att om det blir fött lika många som det dör, så är den naturliga tillväxten till närmare noll. Och så var det i Norge över lång tid. Det blev nog fött lite fler än vad som döde, men skillnaden var inte så stor, så befolkningen ökade kun långsamt. Så, vad är det då, hvis vi spør oss först, varför var det så många som döde? Varför var dödsraten så hög? Och då kan vi skriva på någon blå förklaring till det. Och det är något så enkelt som sjukdomar, särskilt kanske epidemier. Och det är en epidemi, en sån utbrudd av en sjukdom över ett år eller två, där det dör väldigt många, så kanske den på något sätt går över och så kommer en ny epidemi där väldigt många dör. Men det var sjukdom generellt då. Det vantes ikke så mye mediciner. Hvis du ble syk, så var det opp til kroppens eget immunforsvar å prøve å redde deg. Vi kan også kalle det, si fattigdom generelt. Matmangel. Dårlig hygiene. Og masse ting som da henger sammen med de her faktorene her. Det har ført til at det var høy dødsrate. Samtidig så var det høy fødselsrate. Og en grunn til det er at det var for å kompensere. För att kompensera för den höga dödsraten. Okay? Det var väldigt många barn som dödade i familjerna, därför var det om att göra att få många barn också, så att man ska vara säker på att i hvert fall någon överlevde. I tillägg så trängte man arbetskraft. På den tiden här så bodde man inte i byer som idag, men man bodde ut på landet, man hade en gård och man hade och inte så mycket maskiner och redskap och sånt, eller man hade definitivt inte någon hjälp från någon motorkraft av ett landslag, men det var bara handkraft allsammans. Så det krävdes mycket folk för att hålla det här igång. Så det är en orsak till att man fick många barn. Men så sker det något. Och hvis vi snackar om Norge, så är det här under 1800-talet. Det som sker är att dödsraten synker ganska kraftigt. Och varför gör den då det? Jo, det är för det är på grund av det som är känt som industrialiseringen. Det betyder under 1800-talet så kom det nya uppfinnelser, nya maskiner, nya metoder för att producera mat, för exempel nya mediciner, allt det här gör att dödsraten synker, fattigdomen blir inte borta, men det blir bättre, folk får det bättre. Man börjar att dyrka nya typer, alltså för exempel poteter. Hygienen blir bättre, bland annat via att man
begynner å få ut informasjon til mennesker om at det er lurt å vaske hender og så videre, for eksempel. Og man får da en del nye medisiner og sånt, og etter hvert, hvis vi kommer inn på 1900-tallet, så får du en, for eksempel penicillin som kommer, og som er kjempeviktig for å, penicillin og vaksiner. Penicillin er jo den første typen antibiotika mot for eksempel lungebetennelse. Så det der gjør at dødsraten går ned. Men samtidig, vi tar det her noe veldig enkelt, så fortsetter fødselsraten å være veldig høy. Hvorfor fortsetter fødselsraten å være veldig høy? Jo, fordi at man, ja, hva skal vi kalle det for? Man, det var jo ukjent at dødsraten hadde gått ned. Vi kan si det sånn her. Det var ukjent at dødsraten hadde gått ned. Det er jo ikke noe som folk går rundt og vet. Det, det må, må man jo på en måte forske på. Så hvis du hadde hatt, vokst opp og hadde 7 søsken, så får du en egen familie og får barn, så er det veldig naturlig å tenke at ja, men selvfølgelig har man en 5, 6, 7 barn. Det er jo det som er mest naturlig i verden. Så det tar litt tid før man skjønner at wow, når alle barna overlever faktisk. Vi trenger ikke å ha så mange barn. Og da etter hvert så begynner faktisk fødselsraten å synke den også. Her. Dødsraten har da stabilisert seg. Den ligger nå på et lavt nivå, sånn som her, men fødselsraten går ned. Og grunnen da til at fødselsraten til slutt går ned er blant annet at man trenger ikke så mye arbeidskraft lenger. Ok, og hvorfor ikke? Jo, på grunn av urbaniseringen. Urbanisering betyr at man har flyttet til byene. Det betyr å flytte til byer. Så under 1800-1900-tallet så har veldig mange mennesker flyttet fra landet, der de levde av jordbruk, til å flytte inn til byer, der de jobber med fabrikker og på fabrikk og så videre. Og da trenger man ikke så mye folk lenger. Hver familie trenger ikke så mange barn. Så man trengte ikke arbeidskraft. Flere overlevde, så det gjorde at man trengte ikke, trengte ikke forsikring lenger, på en måte. Trengte ikke barn som forsikring. Vi skriver sånn som det her. Forsikring. Tidligere så hadde man på en måte barnet som en slags livsforsikring, at de skulle ta vare på deg når du ble gammel og så videre. Men det trengte man ikke da lenger. En annen årsak til at det begynte å bli dyrt, det var at det ble dyrt å ha barn. Dyrt å ha barn. Og hva mener jeg med det? Jo, barna skulle gå, barna trengte utdannelse. I den her nye, moderne verden som industrialiseringen på en måte banet vei for, så måtte alle gå på skole mye lenger enn før for å lære seg det som et moderne samfunn trenger. Det var ikke nok å bare lære seg det hjemme på en måte å gå noen år på skolen, men at man måtte ha lengre utdannelse. Så det ble rett og slett dyrere å ha barn. Så da valgte man å satse på bare ha kanskje 2 barn, og så satser man på en måte alt på de barna der, for at de skulle få det så bra som mulig. Hvilket gjorde da at fødselsraten går ned. Så da fikk vi en situasjon der fødselsraten var lav, og dødsraten lav. Og hvis vi nå ser på det her, så kan vi, og da tar vi en ny farge, synes jeg, da tar vi gul her for eksempel, så kan vi dele inn denne utviklingen her i noen forskjellige faser. Og da har vi en naturlig fase her, og den kaller vi for fase 1. Og det er den fasen i befolkningsutviklingen der både dødsraten og fødselsraten er høy. Så har vi en fase 2, og det er den perioden der fødselsraten fortsatt er høy, men dødsraten går hurtig nedover. Så har vi her da en fase 3, og det er den perioden der fødselsraten går ned, og dødsraten har stabilisert seg på et lavt nivå. Og så har vi en fase 4, der fødselsraten er lav, og dødsraten er lav. Så er alltid snakk om det er, eventuelt er en fase 5. Men den er liksom ikke like sikkert, for utviklingen ser litt forskjellig ut i forskjellige land, men der man kanskje kommer å se en utvikling som ser ut som det her, at fødselsraten fortsetter nedover, og faktisk blir lavere enn dødsraten. Og da blir altså den naturlige tilveksten negativ. Da minsker befolkningen i et land. Hvis vi ikke tar høyde for innvandring.
Och det här är som regel rike land som är i den här fasen, eventuellt fase 5, land som Norge. Och där är det faktiskt så att födelsesraten är lavare än dödsraten, tror jag. Men på grund av invandring så synker inte befolkningen likväl. Men hvis vi ser på det här rent sånn matematisk, eller vad man ska säga, hvis vi ska tolka den här grafen här, så är det viktigt att förstå att här är kanske dumt att ta den färgen här. Vi tar rosa kan vi ta. Här, hvis vi ser forskjellen här mellan de två kurvorna, så är det avstanden där visar hur hög den naturliga tillväxten är. Det visar hurtigheten i befolkningstillväxten. Ser här så är den väldigt liten. Här, väldigt liten tillväxt. Och den är som högst här då. När dödsraten har gått ned utan att födelsesraten ändå har gått ned. Så där är det då en stor naturlig tillväxt. Här däremot så har man då en negativ naturlig tillväxt, en minus tillväxt. Så, då hoppas jag att du har förstått vad den demografiska övergången är för något. Då säger vi tack för idag. Ha det!